gå, Kaba. Ha det fridigt. Ja. Kör tält. Ja. Mot Vilhelmina! Det är det andra Helminat. Här ser det ut. Klimpfjäll. Jag körde dronen här så kom jag på att jag hade glömt att trycka in inspelningsknappen. Det var ju inte det smartaste där ut. Men jag fick med mig något i alla fall. Men nu är det 20 minuter kvar till Vilhelmina. Och där ska jag bo i natt. Och vila mig, ta en dusch och ta det cool. Yes. Följ med en stund på vägen ut i oändligheten. Ja. Ja, dags att dra mot Bykkekrok och Oskarshamn och Glänna. Plan dag idag och sen Arvika. Det är mycket öl. Men det var bra nu. Jag tänkte jag skulle hinna och filma Lång Erik. Fyra på Norrölar. Fyrölar fick jag inte flyga för det var det naturområde. Då skrev man fåglarna. Men nu ska jag pröva. Så. Här kommer bilderna.
Ja. Så, nu ska jag vänta på att maten ska bli färdig. Jag har stannat till vid ett rastplats i Moratacken någonstans. Himla fint väder då faktiskt. Det finns inte ett moln på himlen. Och solsken, inte för varmt. Så där 22-23 grader. Helt perfekt. Så nu är jag happy. Jag har sovit gott i natt. Jag har besökt några väldigt goda vänner i Värmland. Här är min motorcykel. Här är spritköket. Här är rödsprit som jag köpt på bensinstationen. Här är mina glasögon nummer 2 eftersom jag tappade de första. Och här har vi massa träd. Och här är jag utsövd. Jag har sovit 10 timmar i natt. Jag har druckit calvados, hemmagjord. Och nu väntar jag på att vattnet ska koka. Då ska jag spisa daily pölse. Den har vi här. Jag ska spisa ris. Den var det här, sista paketet. Och så har jag köpt smör. Så räcker ett halvår. Så. Nu börjar det koka så småningom. Kok, kok, kok. Och enligt GPS ska jag vara framme i Östersund någon gång vid 9:00 ikväll. Eller 9:30. Jag har i alla fall bokat ett vandrarhem. Och jag ska se om jag fått någon bekräftelse ifrån det vandrarhemmet. Ja, nu ska jag ringa några telefonsamtal. Så hörs vi med stunden. Bye bye! Ja, hallå gott folk. Idag är det strålande väder. Jag ska åka till, jag hade tänkt åka till stället som heter Hällingsjöfallet, som jag fick ett gott råd. Visade sig vara en grusväg på nästan 3,5 mil och ganska dålig grusväg, och min cykel är inte gjord för grusväg. Dessutom märkte jag att när jag kom ungefär 1,5 mil in på den här grusvägen att jag hade bara en plupp kvar på bensinen, och jag hade klarat mig till bensinstationen och jag hade ingen lust att stå här uppe i skogen utan bensin. Så nu vänder jag och ser om jag kan ta det lite senare och köra mot Gäddede. En fantastisk dag idag. Inte för varmt, inte för kallt. Lite moln. Men jättefint väder. Och ikväll ska jag bo på ett ställe som heter Stora Björkvattnet. Jag skiter i att tälta i natt. Annars har jag det fint. Det har jag. Ja. Cykeln går bra. Jag mår bra. Jag är mätt och belåten. Jag har pratat med min fru. Allt är fint. Ingenting kan bli bättre. Men om ni vill så kan ni gärna få följa med på den här grusvägen, så får ni se vad jag pratar om.
Ja, hej mina kära vänner. Nu är jag i Moskenäs färjekaj. Jag skulle köra ut cykeln ur båten. Och tyckte det var väldigt vad det helt tryggt. Då har jag punktering på bakdäcket. Som ni ser här. Punka. Personalen fyllde cykeln med luft via en kompressor så att jag kunde ta mig ut. Men luften gick ut med en gång. Så nu står jag här, Moskenäs färjekaj. Jag väntar på bärgning om cirka 3 timmar. Kanske 2 nu för att nu har väntat 1 timme. Och spöregnar gör det. Och blåser gör det. Men det är bara att tänka positivt. Och hoppas att det här fixar sig. Det fixar sig. I värsta fall blir jag sittande så här i ett par dagar. Men. Jag har ju telefon. Jag har kamera. Jag har lite vatt. Så det ordnar sig. Tålamod. Det måste ju hända lite grann på semestertur också. Jag har ju snackat med mina vänner. Vi löser det här på något vis. Ha det så bra. Hej då! Ja, här står jag och väntar på att min cykel ska hämtas ut. Jag väntar på ägaren som ska komma ner i Stramsund. Det ser ut så här. Så här ser det ut. Stramsund. Och hoppas att allt är som det ska. Hoppas att allt är som det ska. Ja. Spikdäcket. En lång spikdäcket. Men det kunde vara värre. Förmodligen en spik innan jag körde in på båten. Men. Sånt händer även det bästa. Nu väntar jag bara. Det är egentligen stängt. Han ska komma här när som helst. Jag ringde till honom. Hans privata telefonnummer. Och sa att han skulle dyka upp här när som helst. Så jag hoppas att han dyker upp i alla fall. Lite ödsligt här. Jag tänkte jag skulle försöka ta mig till Svolvör i alla fall. Ja, vi får se. Vi går. Så här ser det ut i alla fall. Här är mitt bagage. Med MC-utstyr. Som ska på min cykel. Och jag väntar och väntar.